här videon. Nej, kommer det inte alltid göra så jättemycket. Men ska vi berätta det som hände idag? Det var 3 stycken killar som går typ i säkert 3:an, 4:an. Nej, 2:an tror jag. 3:an, 4:an var det. Mm-hmm. Det vet jag. Och de är barnsliga. Ja, så jag säger det redan nu för att de var så jävla barnsliga. Bara... Och jag ska skriva på min berättelse. Men du, kan du läsa din bok? Alltså den här är så jävla bra. You're the star. Den här är så jävla bra. Men du kan berätta vad som hände. Du kan berätta vad som hände. Och så kan jag skriva min berättelse. Jo, det som hände var att vi var i kocken, de pekade på. Jo, men nu gör inte jag det, det är bra, men de pekade så här. Jo. Och vi bjudde oss inte, och sen så pekade de faktiskt igen, typ 15 minuter senare, så pekade de faktiskt på. Och jag sa till dem såhär, nu skälter du ringa polisen. Och då så filmade vi varandra och diskuterade lite, men liksom så här. Inte. Mm. Alltså såhär lite... Fula ord. Ja. Såhär. Mm. Och så äckliga ord också. Så nu ser ni inte veta. Och sen börjar jag filma då. Och nu så håller jag min... video på här. Jag lägger på min städvideo. Så att då så var vi där då. Och då så kom de där killarna och bara... Ja, gå mamma. Ja, och då så sa de så här: jag ringer polisen om du inte slutar för du försöker mörda oss. Och det gjorde jag inte. Jag har inte ens någon kniv eller pistol eller någonting. Och sen så minns jag att de sa typ fuck you, hurra, liksom såna grejer. Och jag bara, nej, nu är det kört. Nu ska jag visa den där killen om jag kan. Oj. Så. Då tänkte jag visa dem vad jag kunde. Och jag mötte dem så jag tog en pinne. Jag tänkte kasta den på dem, men den ena killen på ryggen, den träffade nästan mig. Och jag vill inte vara en av de första åldern. Jag har redan varit och jag var i 14-årsliga åldern. Så det var typ det. Alltså sen så sa jag att det var precis att stäng på en intressant då. Men jag sa det bara för att jag skulle skrämma upp dem. Så att de inte bara, men nej. Och då så såg jag min röster. Och det var sant. Och hon sa att det var sant. Min pappa är inte lös. Men han är stark. Och han räddade mig hela tiden. Men om med din pappa, det skulle vara närheten. Ja. Och han skulle se då skulle då skulle pappa sagt till dem. Och vara skitarg. Ja. Alltså mycket arg. Elin och jag vet ju min pappa. Ja. Så. Jag känner din pappa lite mer. Ja. Jag har känt han i 2 år. Eller jag har faktiskt varit hos mig några gånger. Och det har varit hos mig jättemånga gånger. Ja, jättemånga gånger. Ja, faktiskt. Men nu bor vi heter Elin. I Kosta. I lägenhet. Lägenhet. Och du bor men jag ser inte bort i Forsala, men det bor i Forsala. Det ser jag. Ja. Ska vi säga någonting mer i videon, eller? Nej, jag vet inte, men för mig, eller kan ni öppna in och in och se på vi måste. Mm. Och glöm inte att se på den mest tittande videon. Mm. Den är skitrolig. Mm. Det är sån här djungel och tvålar och katter. Jag hittade någon rolig video så tog jag en bild på två med djungel. Den här måste jag fan lägga upp på YouTube. Jag heter Tilda Liv och jag har... Med 2 i liv. Och jag... Ja, 2 i. Ja. Men vi kan skriva det här. Och jag har 33 prenumeranter. I beskrivningen. Så gå in i beskrivningen så... skriver in namnet där. Och så kommer jag skriva vad jag heter på Instagram. Så följ mig där. Och jag heter Liv Tilda. Alltså inga mellanstreck eller mellanrum. Två i, vi kan skriva det här. Och nästan små bokstäver. Eller hur Tilda? Mm.
Och mitt namn är ganska enkelt. Men det är inte Elin någonting på Instagram, men följ mig väl. Toma någonting. Toma, jag tycker att du ska byta. Varför då? Elin Sjölund. Varför? Så att de vet att det inte är ska jag läsa upp berättelsen? Mm. Okej, okay. Ja, här kommer berättelsen. Kapitel 1. Alltså berättelsen kommer vara i kapitlar. Så. Bilresan. Jag och mamma ska åka bil i fler timmar. Tror jag. Och vad fan. Jag tror jag. Eller det kanske är en dröm. För jag drömmer väldigt ofta. Klockan var 2 på natten. Men jag. Min senaste dröm var att jag kunde flyga. Och från andra till en docka. Sedan till en fågel. Och började hoppa runt i 100 år. Jag är en... Jag är en helt vanlig tjej. Som gillar att rita, läsa böcker, lyssna på musik. Och älskar skolan. Men som en helt vanlig tjej. Som var bland annat på att skriva musik och göra det. 15 år gammal och jag trodde att jag och mamma skulle åka bil i fler timmar. Men jag hade fel. Klockan är nu 9 på morgonen. Och jag går ner för att äta frukost. I köket för mamma har ropat på mig att frukosten är klar. Det tråkiga är att jag har snart sommarlov. Jag kommer fanns sakna skolan väldigt mycket. Och jag tror att den här lovet kommer att vara jobbig och väldigt tråkig. Var det bra? Mm. Ja, någonting sånt här ser ut bra. Så jag håller på med andra sidan nu. Den är jättebra. Alltså, jag har skrivit lite av berättelsen, men den är inte klar. Och jag kommer läsa upp den för hela min klass. Och då blir det kommer helt sjukt. Det blir jävla roligt. Vad roligt det kommer bli. Jag har sjukt mycket energi. Alltså. Jag skojar inte. Jag dricker ett tag till. Mm. Alltså ibland sitter jag. Alltså den med ögonen du vet. Och ibland gör det. Gör samma här som det. Så jag gillar det, men ja, så är det. Jag sitter och skriver berättelser. Det är ett av sakerna jag gör för att tänka på något annat och fokusera på det. Exakt. Ja, för ibland har jag ganska mycket jobbiga tankar och sånt. Och jag har massa i huvudet, massa typ en miljon ord i huvudet till olika berättelser har jag. Mm. En miljon, ja, typ. Så bara, vad ska jag skriva? Jag tänker, när jag tänker vad jag ska skriva, så tänker jag bara en enda sekund när jag ska skriva berättelse. Sen bara, tänker jag en sekund. Nu vet jag exakt vad jag ska skriva. Min video är snart uppe. Nice, ja. Städar min rum. Fast jag sa ju att jag städar min lägenhet, men det är inte så. Men snälla följ mig, alltså jag blir jätteavundsjuk. Och om ni börjar följa mig, alltså jag blir så jävla glad då. Och jag har snart 33 prenumeranter. Och jag har snart 300. Snälla kan ni likea och följa mig. Men jag kan göra lite Tilda Liv med 2 i och jag har 33 prenumeranter. Gå in på den. Men jag tror att anledningen är att jag gör lite roliga videos. Än ja, jag gör. Och då gör du lite bra. Hej och välkomna till en video. Idag ska jag göra det. Ni ser att det är 2 YouTube-kanaler här. Båda är mina. Men ni ska trycka på den som det är 2. Alltså den här. Som är högst upp. Ja, högst upp. Och så, vänta, får jag låna den lite på? Tryck inte på den här. För det är min gamla. Tryck inte. Silla, får jag låna din telefon? Nej. Men sök på min, sök på min YouTube-kanal. Det här var ett år sedan. Jävlar. Silla, kan du söka på min YouTube-kanal? Elin Schelin där. Det här är ju Elins YouTube-kanal då. Vänta. Vänta lite. Jag har suttit med den här. Det kan vi visa. Vänta. Nej.
Nej. Vänta, vänta. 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 En video som jag vill visa. Den är jätterolig. Vänta. Tryck på där. Populärast. Där. Där är videon. Där är videon. Visa hela videon. Det här är videon. Den är sjukt rolig alltså. Ja, det är en skitbra video. Glöm inte att prenumerera på Tildas kanal och min YouTube-kanal. Så blir jag jätteglada. Och vi ses i nästa video. Vi ses i en ny video imorgon. Tror jag. Nej, på måndag. Hej då. Eller imorgon. Ja. Hej då.